Det ska vara enkelt att ha med kommunen att göra. Vi jobbar därför aktivt med att förbättra medborgarnas vardag. På nyauppsala.se hittar du den information och den service du behöver i din vardag. Jag är därför mycket stolt att vi nu tar ytterligare ett steg i att förbättra servicen och informationen till medborgarna. Med nyauppsala.se siktar vi på att återta positionen som Sveriges främsta kommunala webbplats. En webbplats blir aldrig färdig utan är under ständig utveckling. Jag ser fram emot att du som använder uppsala.se delger dina synpunkter, åsikter och idéer så att vi fortsätter vara en webbplats för dig. Vi har några ledstjärnor i arbetet med nyauppsala.se. En klart lysande sån är de designprinciper som den brittiska staten tagit fram för sin webbplats GovUK och som vår svenska regering har anammat. Den första och viktigaste principen är att utgå från användarnas behov. En annan princip handlar om att bygga webbplatsen utifrån hur användarna verkligen gör istället för det vi tror att de vill göra. Och det tar vi reda på genom användningstester, besöksstatistik, hur folk söker och tar sig fram på webbplatsen. Vi stämmer också av mot e-delegationens webbriktlinjer för att Uppsala SE ska bli så tillgänglig och användbar som möjligt för våra besökare. Vi har utformat nyauppsala.se utifrån användarnas behov, både vad gäller tjänster, innehåll och design. Innan vi började bygga eller skriva någonting så tog vi reda på vilka behov medborgarna har. Vi intervjuade kommuninformationen, växeln, tittade på vilka frågor som ställs i sociala medier och vi kikade en hel del på webbstatistik. Efter denna behovsinsamling så började vi skapa innehållet. Varje gång vi skapade innehåll som motsvarade ett behov skapade vi en vimpel i ett långt snöre. Snöret är nu långt som ett fyravåningshus och de flesta medborgarnas behov tillfredsställs på nyauppsala.se. Hela uppbyggnaden av nyauppsala.se sker öppet. Vi har haft en beta-webb, en utvecklingssajt där alla har kunnat tycka till. Och vi vill tacka jättemycket för de synpunkter som har kommit in. Fortsätt lämna synpunkter på nyauppsala.se så att vi tillsammans ska bygga den bästa kommunala webbplatsen. Nyauppsala.se ska underlätta insyn, delaktighet och service. Det ska vara lätt att ta reda på vilka beslut som fattas, hur vi fördelar skattepengar, hur du kan få bra stöd och hjälp och service, hur du kan bidra med att utveckla vår kommun. Vi ses på uppsala.se.